Professor Jan Blomgren, varmt välkommen till Du frågar, det svarar. Tackar. Vi har fått väldigt många frågor, så att vi kommer börja med dem ganska snart. Men jag tänkte bara ställa en fråga till dig innan. Och det är ju att vi har ju en ny regering och en elkris i Sverige. Hur väl skulle du säga att de har skött det här? Det är för tidigt att svara på det, därför att det tar 10 år att förändra ett energisystem. Så att jag har inte lust att recensera en regering som har suttit ett par, tre månader. Mm. Ja, men utmärkt. Och första frågan egentligen kommer då från Elton, och han ställer en fråga. Jag har en fråga angående vindkraften. Vad fan får vi för pengarna? Ja, vi får ett svajigare elsystem. Och vi får mycket mer varierade priser. Vi får generellt sett högre priser. Det är det vi får för pengarna. Bosse Raven skriver, hur stor del av den energi vi förbrukar i Sverige täcks av vindsnurrorna? Och hur stor del av den energi som snurrorna genererar exporterar vi? Ja, om vi bara tittar på elenergi så ligger det någonstans mellan 15-20% väderberoende så av den totala mängden el. Sen är ju inte el all energi i samhället. Vi har ju mycket energi i form av bensin i bilar och så vidare. Så att, men elandelen ligger mellan 15-20%. Exporten av el i Sverige är ganska hårt korrelerad med vindkraftsproduktionen. Så att plottar man dem bredvid varandra så ser man att det överlappar ganska bra. Så rätt mycket av det här är export. Det där är ganska lätt att förstå, därför att när vindkraften producerar mycket, då kan den ofta producera mer än vad det finns efterfrågan för i Sverige. Då måste du exportera eller slå av produktion. Men när man då ser det här att vi har den här ojämna fördelningen, hur är då relationen mellan till exempel kärnkraften och vindkraften? Blir det här en exklusiv? Kan man både ha kärnkraft och vindkraft, eller slår de ut varandra, de här olika energislagen skulle jag säga? Ja, det är till och med så att om du vill ha mycket vindkraft, då borde du ropa efter mera kärnkraft. Därför att de här funkar på olika sätt i ett energisystem. Du har dels planerbar el, och det är då i Sverige kärnkraft och vattenkraft. Och i övriga världen så är det ofta kolkraft, gaskraft och bland oljekraft. De producerar dygnet runt, året runt, stabilt, du kontrollerar hur mycket du behöver. Har du mycket sånt i ditt elsystem, då tål du mera väderberoende kraft. Jag menar, el som kommer och går och du inte kan kontrollera den. Så att, ja, bygg mer kärnkraft om du vill ha mer vindkraft. Men att basera ett system på bara vindkraft, det skulle ju inte fungera. Rickard Jarlestam frågar, hej Jan, vad är produktionstid, kostnad och elkapacitet i gaskraftverk som backup, krav på vindsnurriga parker? Ja, det var en något vindsnurrig fråga där. Kan du formulera om det lite? Ja, produktionstiden till exempel, att ha gasen, gaskraftverk och liknande, är det ett alternativ som backup till vindkraften, eller är det kärnkraften då som är det bästa planerbara alternativet vi har då utöver vattenkraften? Okej, okay, nu förstår jag. Vi pratar om lite olika saker här. Det är en sak att du behöver ström dygnet runt, året runt, och till det har du då de fem planerbara. Men om du sen har en ganska stor andel vindkraft eller solceller, då har du en variation som det kan ändra sig ganska fort över dygnet och så. Då är det bra att ha en snabb backup. Mm. I Sverige kan vi klara det med vattenkraft, eller har kunnat hittills. Vi börjar nå gränsen för det nu. Medan man i övriga världen använder oftast gas, därför att gaskraftverk kan man variera produktionen i ganska snabbt. Mm. Och det här har gjort att internationellt sett så har ju sol- och vindkraften, framförallt vindkraften, den har ju lett till att man ökat användningen av fossilgas. Så de länder som har byggt mycket vindkraft har ofta ökat sin fossila gasproduktion för att kunna stabilisera upp det hela då. Locken Anti ställer frågan, är det möjligt att återställa en kärnkraftreaktor om man stoppar nedmonteringen innan den är slutförd och aktiverar den under tiden det krävs att bygga nya kärnkraftverk? Ja, det gamla tråkiga svaret, det beror på hur illa man har förstört saker och ting. I Sverige, de reaktorer som är tagna ur drift, de är så hårt förstörda så jag kan inte se en realistisk väg till att återstarta dem. Medan andra säger, ja, man återstartar ju reaktorer i Japan. Ja, men det beror på att där stängde man ner och sa, okej, lägg dem i malpåse, rör ingenting, se till att de håller sig skick och sen får ni återstarta vid ett senare tillfälle. Ja, men då går det ju. Så det beror på hur
hur illa man har ramponerat utrustningen. Hur mycket är det av en kostnadsfråga egentligen? Om man tänker Ringhals 1 och 2 är väl troligtvis det som Lokananti tänker på här, de som mest nyligen. Är det egentligen bara en kostnadsfråga att återstarta upp allting och sen kunna ha dem i drift i 10-15 år till? Eller vad är det som står i vägen om man säger som så? Jag förstår ju om systemet är förstört så är det ju trasigt, men vad är det som säger att man inte kan betala x antal miljarder nu för att få igång dem och kunna leverera ström i 10-15 år till? Dels har man plockat bort väldigt mycket utrustning. Det finns en andrahandsmarknad för pumpar och ventiler och så. Så finns mycket utrustning sitter nu i andra verk någonstans i världen. Men det som har varit problematiskt har varit att man har tvättat anläggningen invärtes för att få ner radioaktiviteten i anläggningen för att snabbt kunna riva den sen. Då kan du skicka in människor som skruvar isär istället för robotar, och det är mycket billigare att människor gör jobbet. Men när man har gjort de åtgärderna, då har man påverkat materialen, så idag vet man då inte, det här röret håller det för 150 atmosfärers tryck om vi skulle trycksätta och återstarta det hela. Och ingen har någonsin gjort detta. Så för att få tillstånd att göra det, då skulle det krävas en forskningsinsats som kanske tar 10 år. Bara för att veta om materialen håller eller inte. Med de förutsättningarna så är det billigare och enklare och snabbare att bygga ny kärnkraft. Och det är inte billigt, enkelt och snabbt. Som en annan fråga jag fått in här, så vilket är billigast, vindkraft eller kärnkraft? Det beror på hur du räknar, och här kan vi se att folk räknar på olika vis. Om du tittar över hela livscykeln, då är ju kärnkraft billigast. Om du bara tittar på och säger att all el är värd lika mycket oavsett om den behövs eller inte, du får lika bra betalt för hela, ja, då kan vindkraft vara med och tävla. Men så ser det inte ut i verkligheten. Vindkraften har problematiken att den kannibalisera på sig själv, bygger mycket av den. Då kan den producera oerhört mycket el när det väl blåser, men då trycks priset ner till nästan ingenting. Och då blir alla förlorare. Så vindkraft funkar ekonomiskt bäst om det är en liten andel av en stor energimix. Men hur vindkraften har ju subventionerats i omgångar, byggnader. Är den livskraftig utan subventioner? Det vet vi inte, för det är egentligen ingenstans i världen man har provat detta, utan överallt så har man haft olika typer av stödformer. Och sen vad som är stödform kan man diskutera. De flesta länder i världen har energimarknader där du får lika bra betalt för elen oavsett om du kan producera nu och inte om 5 minuter, eller om du kan lova att producera i 50 år framåt. Du får lika mycket för elen. Så att man har inte prissatt tryggheten, leveranssäkerheten. Man har inte prissatt att vissa typer av att göra el, det vill säga de planerbara, hjälper elnätet att fungera. Medan de väderberoende inte hjälper elnätet att fungera på samma sätt och ibland till och med motverkar det. Det har man inte satt pris på. Så att det är inte helt lätt att säga hur det här slår. Men en sak som jag också tänker på är ju att vi har ju ofta fått höra från bland annat Miljöpartiet Per Bolund om att börja satsa på batterier, vätgas och annat. Varför är det inte ett alternativ då? Därför att det inte finns eller det kostar för mycket pengar. Om du tar alla batterier som tillverkades i fjol i världen, allihop, och så kopplar du in dem på det svenska elnätet, då kan du lagra el i 2 dygn. Alltså, inte ens det skulle ju räcka då för att kunna klara variationerna i vindkraftsproduktionen i Sverige. Och det är under förutsättning att Elon Musk inte får ett enda batteri till sina Teslor. Och det är också någonting man glömmer bort. Det här konkurrerar ju då med planerna på att elektrifiera bilarna. Så att, ja. Och jag har suttit och räknat nu. Det är frågan om vi någonsin kommer att kunna elektrifiera bilarna i världen. Därför att frågan om det ens finns så mycket av de metaller som behövs i batterierna. Det skulle kräva enorma ökningar av gruvor. Bara litium som exempel, som är huvudparten i de batterier vi använder då, i elbilar och liknande. För att klara de mål man har ställt upp för 2040 i världen, då skulle vi alltså behöva den produktion av litium idag i världen. Du skulle behöva göra dubbelt så mycket som det i ökning varje år i 20 år i sträck. Du måste 40-dubbla gruvbrytningen. Det litiet finns inte. Vi känner inte ens till att det finns i backen.
Nej, för att idag onsdag när vi spelar in där, under tisdagen har ju då Europaparlamentet beslutat sig för att förbjuda förbränningsmotorer fram till 2035 och 2040. Mm. Kommer det fungera? Jag pratade med en tillverkare utav bilar, jag kan inte säga vilken, men de ligger i Södertälje. Mm. Och jag gav dem en lilla tipset här privat att sitt still i båten. Det här kommer inte att gå att genomföra. Det finns inte tillräckligt mycket metaller för att klara detta. Det låter ju onekligen alarmerande. Och jag tänkte en annan fråga här som dykt upp från Linda-Marie Möllers är: vad hade ett nytt kärnkraftverk kostat? Hade elstödet på 80 miljarder räckt? Ja, de här elstödsavgifterna eller från flaskhalsavgifterna som nu betalas ut till konsumenter i prisområde SE4 och SE3. Hade det inte varit bättre att bygga ett kärnkraftverk för de pengarna? Jo. Jag brukar använda det nya kärnkraftverket i Abu Dhabi, Förenade Arabemiraten, då, som exempel. För det är ganska genomsnittligt i världen och det är första gången man har byggt ett nytt land då, på ett par år. Där har varje reaktor kostat ungefär 60 miljarder svenska kronor. Sen är lönerna lite annorlunda, de har haft mycket gästarbetare, så räknar vi om det till våra villkor. Så 80 miljarder borde räcka om man bygger en sån. Och vad skulle vi få för kärnkraftverk då? Hur många megawatts effekt pratar vi om då? Ja, 1400. Och en fråga till på det där. Man har ju länge pratat om att kärnkraften inte är lönsam och inte tar sig. Att, nu har ju den nya regeringen lovat garantier här för att bygga kärnkraftkreditgarantier. Men kommer det vara så att privata investerare kommer vilja börja bygga det här? Eller hur mycket är vi beroende av till exempel statliga Vattenfall påbörjar processen med att bygga ny kärnkraft? Mm. Jag brukar säga att det finns tre faktorer som gör att det inte byggs kärnkraft. Det är politik, politik och politik i den ordningen. Det som avskräcker finansiärer, det är inte kostnaderna eller lönsamheten, utan det är att kärnkraften har den goda och den dåliga sidan att den är väldigt långsiktig. Det tar typ 3 mandatperioder att bygga ett kärnkraftverk. Sen kan det tuffa och gå i 60-80 år, vi vet inte ens så länge. Men det finns verk i världen som har 80-årig driftstillstånd idag. Och nya som byggs idag får 60 års tillstånd från dag ett när de börjar. Så över hela den livscykeln så är det oerhört lönsamt. Men om du tror att okej, nu går jag och köper ett verk här för 100 miljarder. Och sen precis när det är färdigt att köra igång, då får vi en ny regering som säger nej, nu får ni lägga ner och ni får inte kompensation. Det är klart att finansierare blir väldigt skraja över att förlora sina 100 miljarder. Så det är där hela problematiken ligger, inte i lönsamheten i sig. Och en sak när jag går vidare till andra frågor är ju att tiden just för att bygga kärnkraftverken, du pratar ju om 3 mandatperioder. Jag tänker på de kärnkraftverk som Asea-Atom byggde en gång i tiden i Sverige. Många stod ju klara på kanske 5 år. Vad är det som ändrat så pass mycket i Sverige om man ser tiden till att bygga dem här? Var de mer osäkra? Vad konkret är skillnaden som gör att byggtiden är så pass lång? Byggtiden är så pass lång i Europa därför att vi har inte vana. Vi har inte gjort det på länge och det här är sånt där som man kan inte bara läsa en instruktionsbok och så gör man, utan det är väldigt mycket kunskap som inte är dokumenterad och som inte ens går att dokumentera. Det beror på plats och så. Så medan i andra delar av världen, där bygger man på 4 år. Där har man samma byggtider som vi hade i Sverige på 70 och början på 80-talet. Och du kan också se att vi byggde snabbare i slutet än i början när vi byggde i Sverige då för 50 år sedan. Så det är en fråga om vana helt enkelt. Man införde ju det här forskningsförbudet om kärnkraft i samband med folkomröstningen. Hur hårt har det drabbat hela den svenska industrin? Ja, det har ju drabbat väldigt hårt. Därför att det var ju framförallt fråga om signalvärdet. Rent juridiskt var det en korkad formulering. Och hade vi haft en författningsdomstol i Sverige hade den aldrig gått igenom. För den stred mot grundlagen. Men det viktiga här var ju att signalvärdet, den talade ju om för alla ungdomar att det här är en bransch ni ska hålla borta ifrån. Och det fick konsekvenser. Vi har fått en fråga från Anton Julius Hedlund. Tankar kring vätgaslagring. Vad har du för tankar om det? Ja, det beror på vad vi menar. Om vi pratar om vätgas för att lagra för att kunna använda energin vid senare tillfälle så är vätgas ett väldigt bra sätt att förstöra energi.
tre delar el in ger en del el ut efter lagring och att du har eldat den då i en gasturbin. Men att använda vätgas som insatsvara i industrin, det är någonting helt annat. Och de får blandas ofta ihop i debatten och det bör man inte göra. Okay. Andreas Coinberg frågar, i vänta på ny kärnkraft som tar ett antal år att bygga, bör vi bygga upp fossil kraftproduktion och hur lång tid tar detta? Eller vad har vi för alternativ medan vi väntar? Vad man bör göra är överlåta åt andra, men låt mig beskriva situationen. Vi kan se att länder i världen som har förstört sin planerbara elproduktion på olika sätt och vis och försökt ersätta med volatil väderberoende, de har hamnat i paniksituationer och nästan alla av dem har sen då ökat sin fossila produktion därför att det är det som går fortast. Om du ska bygga från ingenting så går det snabbast att bygga gaskraft. Det kan du göra på kanske två, tre år eller så. Och då hamnar man i den situationen, vi måste nu ha energi, nu skiter vi Parisavtal och sånt där och så bygger man gaskraft. Tyskland, de hade ju lagt ner ett stort antal kolkraftverk, de inte hade hunnit börja riva. Så det man gör där är att man blåser dammet av sina gamla kolkraftverk och återstartar dem. Och vi ser detta, Kalifornien, i Kalifornien det beslutade man att bygga nya gaskraftverk nyligen eftersom man har byggt för mycket i första hand då solceller där och i viss mån vind. Och det här ser vi överallt i världen. När man hamnar i den situationen att man kommer upp till kanske 20-30% volatil kraft, då börjar man på att kompensera det med mera fossilkraft. Men hur kommer det sig att politikerna då är fast här på att vi ska ha förnybart när konsekvenserna blir att västvärlden blir beroende av fossila energislag? Och jag tycker att kolkraftverken är ju väldigt smutsig. Det är ju knappast klimatneutralt att elda kol. Hur kommer det sig att man har fastnat i den här återvändsgränden och inte inser att okej, vi hade fel, nu går vi vidare och fokuserar på det som ger stabilitet i elnätet? Jag tror att det är en ideologisk fråga. Det är inte så att man har suttit och gjort en krass rationell analys. Man har inte suttit och kritiserat sin egen baby och se håller de här idéerna eller så, utan man lever på önskedrömmar. Man tror att man vinner val genom att säga det man säger. Claes Leandersson frågar, hej Jan, vilken typ av garantier har utlovats investerare för att våga satsa på kärnkraften? Har någon insikt i hur Socialdemokraterna ser på frågan? Detta borde väl vara intressant för investerare att veta inför framtiden. Tack för att du upplyser folk om det verkligen ser ut med vårt elsystem. Mm. Det som sades i Tidöavtalet, det var att man skulle avsätta upp till 400 miljarder i kreditgarantier. Det betyder alltså inte att staten satsar de pengarna, utan det betyder att staten garanterar detta ifall det blir fel. Och då kan den som vill bygga ett kärnkraftverk gå till banken och säga, titta, här är ett papper som säger att kommer någon och snor mitt kärnkraftverk eller det går sig fel i bygget, då kommer staten att täcka förlusterna. Åh, vad bra, säger banken, då kan du få låna till billig ränta, för då behöver inte vi ta så stor risk. Så det är liksom det handlar om. I idealfallet så ska inte staten behöva lägga en enda krona på det hela. Så är det ju tänkt. Sen om det blir så, ja, det är ju en annan femma. Jag tror inte det formella beslutet är fattat ännu, men det kommer under mandatperioden när det är tänkt. Och hur stor risk är det då med till exempel Socialdemokraterna att skulle vi få en ny regering till 2026, att de säger nepp? Det beror på hur man skriver den lagstiftningen och det är inte alldeles lätt att skriva lag som inte går att riva upp för en kommande regering. Och jag kan väl säga att jag har vissa dubier om det demokratiskt giltiga att göra på det viset, utan det är inte uppenbart hur det här ska göras. Men om man skulle säga att man ser till att skynda på att nu kommer första spadtaget, nu börjar man bygga, hade inte det blivit en väldigt hög politisk insats då för andra partier att säga att nej, men förresten vi struntar i kärnkraft eller vi straffbeskattar den till döds igen eller något sånt. Hade inte det varit ett nödvändigt behov då kanske för att långsiktigt säkra elförsörjningen i Sverige? Jag kan ju tänka mig att om nuvarande regering säger nu kör vi så ryker, så att man faktiskt hinner börja bygga innan valet 2026, då blir det svårare för en tillträdande regering att stoppa det hela jämfört med om det bara är en ansökan som håller på att behandlas i någon myndighet eller någonting sånt. Så visst, jag kan förstå den tanken. Sen hur långt det räcker, ja, det vet vi ju inte. Men vad menar du på att regeringen skulle göra? Om de skulle säga nu kör vi så ryker, nu ska vi bygga kärnkraft. Vad behöver de göra? Ja, det kan faktiskt inte jag svara på. Därför att, återigen, det är politik, politik och politik det handlar om.
Och tiden fram till nästa, under den här mandatperioden, räcker inte till för att komma så långt. Alltså man hinner inte bygga färdigt eller så. Så den politiska risken kommer alltid att finnas där. Rickard 67 frågar, vad är problemet med hybrid? Ja, det finns väl många problem med hybrid. Alltså, grundidén är ju egentligen bra. Va? Om vi kanske förklarar grundidén med hybrid. Ungefär 8% av all koldioxidutsläpp i världen kommer från tillverkning av metaller, i första hand och stål. Ungefär 12% kommer från biltrafiken, ungefär 2% från flyget. Så man kan se att det är ganska mycket som kommer från ståltillverkning. Och i princip är det ju så att ståltillverkning, där släpper man ut väldigt mycket koldioxid på ett ganska begränsat antal platser. Så det borde tekniskt sett vara lättare att tvätta det än att försöka få bort koldioxiden från 100 miljoner privatbilar och liknande. Så i princip är det här en bra idé från början. Men sen sitter ju djävulen i detaljerna, kan man göra det i praktiken. Och det man har tänkt sig är att järnmalm innehåller järn, ja, det är det vi vill ha, men innehåller också syre, och det vill vi inte ha. Och idag gör man så att man eldar järnmalmen tillsammans med rent kol. Kolet binder till syret, blir koldioxid, upp i skorstenen, kvar med järnmalm, och då blir det enorma mängder koldioxid. Det man har tänkt sig är att de istället kan ta vätgas som plockar upp syret, blir vattenånga och försvinner ut i skorstenen, så får vi rent järn. Det är det man vill då. Men då är problemet att vätgas finns inte i naturen, utan det är alltid kemiska föreningar. Och enklaste sätt att tillverka vätgas utan att använda fossila bränslen, det är att man trycker ner två elektroder i ett vattenbad, drar ström igenom det hela och delar upp vattnet i väte och syre. Och då kan du använda det vätet sen. Men det här drar oerhörda mängder el. Så de planer man har för ståltillverkning i Sverige, det handlar alltså om att man behöver ett nytt Finland. Lika mycket el som hela Finland använder, och den elproduktionen skulle alltså då byggas upp i norra Sverige på rekordtid. Och vad ska den här elproduktionen bestå av? Att jag antar att kärnkraft kanske inte är huvudalternativet man tänker sig. Ska det vara vindkraft som ska producera, eller vad är alternativen? Ja, hittills har ju de inblandade undvikit att svara på frågan. Och det är också intressant om man har tänkt sig att använda sådana enorma mängder el och ändå inte kan svara på frågan hur. Och de har inte själva sagt att ja, men vi bekostar det hela, det är en del av projektet eller så, utan det har hela tiden varit att vi hoppas att någon annan förser oss med el. Jag har svårt att se att det är seriöst i sammanhanget. Men det kan sägas, man kan se en skiftning i argumentationen. När det hela kom, då var det vindkraft, vindkraft, vindkraft. På senare tid, särskilt efter valet, så har man börjat säga att man kan nog kanske tänka sig lite kärnkraft också. Men vad finns det för garanti att det här inte blir ett svart hål för skattebetalarna? För att det, mycket verkar ju tyda på att det är de som ska stå för notan för mycket av det här. Behöver regeringen sätta ner foten tydligare och säga att absolut, vill ni forska eller vill ni försöka få fram det här, gör det gärna för era pengar. Nu är ju statliga bolag involverade i det här, men vilka garantier har man att det här inte blir som gamla Stålverk 80 och allt det där? Behöver regeringen vara tydligare med att ge en bild av hur det här projektet ska fortgå? Garantin är precis åt andra hållet. Det är garanterat att skattebetalarna kommer att få stå för notan om det här inte blir en framgång. Men det är också så att skattebetalarna får ju vinsten ifall det här blir en fantastisk succé också. Som du säger, två av de tre stora bolagen inblandade är 100% statliga, LKAB och Vattenfall. Och SSAB, där är staten stor ägare direkt och indirekt, så pass mycket som man har kontroll över bolaget. Så det, ja, det här kommer ju i skattebetalarnas knä oavsett om det blir framgång eller bakslag. Och jag ska säga, jag har fått ett tips här på en video jag tänkte vi ska se. Det är en Mikael 90 som har tipsat om en film från Socialdemokraterna. Jag tänkte att vi kollar på den. Just nu hävdar Moderaterna och Sverigedemokraterna att Socialdemokraterna har lagt ner kärnkraft i Sverige. La ner svensk fungerande kärnkraft. Det är faktiskt fel. Nu ska vi förklara varför. Låt oss backa bandet lite. 2010 hade Sverige 10 aktiva kärnkraftsreaktorer. 4 i Ringhals, 3 stycken i Forsmark och 3 i Oskarshamn. 2015 fattade E.ON, ägarna för Oskarshamns reaktorer, beslut om att lägga ner 2 reaktorer. Beslutet grundade sig på att det inte längre var lönsamt och att reaktorerna inte ledde upp till de nya säkerhetskrav som alliansregeringen beslutat om till följd av kärnkraftsolyckan i Fukushima 2011.
2015 fattade också Vattenfall beslut om att stänga två reaktorer i Ringhals. Det var ett rent kommersiellt beslut till följd av att det krävdes investeringar på grund av de ökade säkerhetskraven. Detta har bland annat klargjorts offentligt av Vattenfalls tidigare ordförande. Besluten som fattades var alltså Vattenfall och E.ON själva som gjorde. 2016 gjorde S, MP, C, M och KD en överenskommelse om energipolitiken, den så kallade energiöverenskommelsen, för att ha en långsiktig och stabil energipolitik. Överenskommelsen innebar bland annat att effektskatten på kärnkraft skulle avskaffas, men trots det stod Vattenfall och E.ON kvar vid sina tidigare aviserade beslut. Moderaterna och Kristdemokraterna lämnade överenskommelsen i slutet av 2019. Så hur var det nu? La sossarna ner kärnkraften? Svaret är nej. Faktum är att inget politiskt parti beslutat om nedläggningar, utan det har ägarna själva tagit beslut om. Det behövs mer billig el nu, och då är kärnkraften också en viktig del av svensk elproduktion. Ja, Jan. Det var inget politiskt beslut att lägga ner kärnkraften, utan det var ju ägarna. Eller vad säger du? Delar du? Känner du till begreppet silkessnöret? Sultanen i Istanbul, när han hade ledsnat på någon minister eller general han inte tyckte skötte sig, då skickade han ett kuvert med ett silkessnöre i. Och när personen öppnade det så visste de att det här betyder att du har två alternativ. Du kan antingen begå självmord, och då kommer du att få en hedersam begravning. Om du inte gör det, då kommer du att fängslas och avrättas och dö i vanära. De flesta som fick detta silkessnöre valde då option nummer ett, det vill säga de tog livet av sig. Var det sultanen som avrättade dem? Ja, det är lite grann samma argumentation i den här filmen. Vad man inte nämner i filmen var att det bland det första regeringen SMP gjorde 2014 när de tillträdde, så var att chockhöja skatten på kärnkraft. En särskild straffskatt på just kärnkraft. Och MPs språkrör sa det offentligt då att vi gör detta för att göra kärnkraften olönsam. Hon sa också offentligt, det finns det filmklipp på, det bara att plocka fram, där hon säger att vi har övervägt att fatta ett politiskt beslut om en direkt stängning. Men det skulle bli så pass svårt så vi kom fram till att det är ju smartare här att skatta ihjäl den. Ja, hon använde inte just de orden, men det var den innebörden. Och det utelämnade med den här filmen. Silkessnöret glömde man bort i den här filmen. Så silkessnören. Och det jag tänker, har Socialdemokraterna kommit för lätt undan i sin del av ansvaret där, skulle jag säga? Ja, det är ju en politisk bedömning. Jag anser ju att de har varit väldigt duktiga på att låtsas som att de inte har varit med i sammanhanget. Och det är ju ganska intressant också att man tillsatt ju en särskild grupp efter valet, ledd av Magdalena Andersson, som tog fram det här paketet. Så, och en sista grej i det här klippet är att de skriver nu att kärnkraften behövs, eller en del av det här. Hur stor omsvängning är det för Socialdemokraterna att de har gått från motståndare till att de nu ser att kärnkraften har kanske en roll att spela i svensk energiförsörjning? Det vill inte jag uttala mig om. Det får du fråga Magdalena Andersson om. Men det jag sett hittills har ju varit mera lagt åt läpparnas bekännelse. Det vill säga man har sagt positiva saker om sån kärnkraft man tror kommer att ligga långt framåt i tiden. Jag tänker att vi går vidare med en fråga här. Det är Hans Almqvist som ställer följande fråga. Skulle det vara möjligt att få igång två nya kärnkraftverk om 5 år? Och vad skulle krävas för det? Går det att få tag på bränslet tills dess? Bränslet är det minsta problemet. Det fixar man. Att bygga på 5 år, det är svårare. Även om man har vana och kör hårt, så att säga. Därför att först ska du schakta av på tomten och gjuta lite en bottenplatta i betong, och sen ska den brinna färdigt, och så här ska du hålla på. Och det tar kanske 7 år från första schaktmaskin till el ut på nätet. Så att klara på 5 år är svårt. Men 7 är möjligt. Så 7 år i alla fall, så att man får vänta ett tag till. Men under den här tiden, jag har ju tagit den här frågan innan, men ska vi hoppas på att det är milda vintrar lång tid framöver? Eller vad kan man göra, eller vad kan man ställa sitt hopp till? Eller krav på politikerna, vad behöver man göra för att kunna stabilisera här under tiden? Ja, det är inte mycket man kan göra faktiskt. Det är ett problem här.
Det är förstört nu. Och allt går inte att rätta till. Du kan inte ångra dig 5 minuter efter att du låter giljotinen falla ner i nacken på en person. Då är det gjort. Och lite grann den situationen har vi här också. Nu är det förstört. Och det tar lång tid att bygga upp igen. Det snabbaste är att bygga gaskraftverk. Det kan du klara på 3 år. Då ökar våra fossila utsläpp rejält. Ta lite längre tid att bygga kolkraft. Då blir det ännu värre. Ta kanske 4-5 år. Någonting sånt där. Ska du bygga ny kärnkraft. 7 år är den tekniska tiden för det första verket. Då. Sen kan det gå fortare. Men som situationen idag i Sverige så tar det ju bortåt 10 år att få tillstånd och ens sätta spaden i marken. Så det här snacket om att man kan göra det på 7 år, det förutsätter ju då att man förenklar lagstiftningen och tillståndsprocessen radikalt jämfört med hur det ser ut idag. Urban Nilsson har skickat in flera frågor här faktiskt och jag tänker att ta en första. Det går inte att flytta elen mellan Norrland och södra Sverige eftersom det inte finns tillräckligt stora och tunga generatorer i tillräcklig omfattning i södra Sverige. Hur går det då till när man importerar och exporterar el till andra länder? Jag tror att det här är en lätt övertolkning. Det är alltså inte så att det inte går, utan det är så att det går inte lika bra som förut. Det är alltså en gradförsämring. Det är inte så att sladden är avklippt eller någonting sånt. Men vi har tappat viss förmåga att flytta el från Norrland till södra Sverige på grund av de förändringar vi har gjort av elsystemet i södra Sverige, framförallt nedläggningen av kärnkraft. En annan fråga han ställer är, eftersom elförsörjningen troligtvis kommer belasta skattebetalarna med ofantliga belopp efter vänsters nedläggning av planerbar energi, kanske skulle man kunna tänka sig att en annan lösning är att det är marknaden som bygger och äger elproduktionen. Skulle man kunna tänka sig att man betraktar el som en kärnverksamhet för staten och staten bygger och äger kärnkraftreaktorer? Egentligen frågan kanske, har den fria marknaden misslyckats här? Blev det bättre med marknaden? Behöver vi se ett förstatligande, nationaliserande av energiproduktionen framöver istället för att se det som en handelsvara nödvändigtvis? Vi vet inte om ett elsystem på marknadsvillkor är livskraftigt i längden, för det har vi aldrig någonsin provat någonstans i världen. Alla elsystem i stort sett i världen var reglerade fram till mitten på 90-talet ungefär, och då var det många länder i världen som då avreglerade. Men det betyder inte att det är helt fritt, för hela elsystemet är egentligen en enda stor maskin som hänger ihop. Man kan inte ha fullständig frihet, utan det måste finnas någon typ av reglering, vad som kan stoppas in och inte och hur och så vidare. Men det man gjorde var att man avreglerade prissättningen i varje ögonblick. Men däremot själva elnätet är ju fortfarande en statlig angelägenhet via Svenska kraftverknät, och så ser det ut i alla länder. Det finns inget land som har privatiserat elnäten till exempel. Men ingenstans i världen har det här hållit på så länge att politiker har suttit och lutat tillbaka och rullat tummarna och väntat på att nu bygger någon en ny produktion här när elen blir dyr, utan politiken har alltid varit inne och påverkat det hela. Oftast genom att politiker har sagt att jag tycker om sån elproduktion men inte sån elproduktion, och då tar jag subventionerar den och bestraffar den. Och Sverige är ett gott exempel. Så vi vet inte om vi kan få till ett långsiktigt fungerande elsystem på rena marknadsvillkor. En sak när jag tänker då på att man elproduktionen är ute på marknaden, så att säga, att ha låga energipriser, det hade väl inte då varit intressant egentligen för producenten, utan man vill ju ha det så högt som möjligt för att ha så goda marginaler som möjligt. Är inte det ett problem då, till exempel om man ser på privata aktörer som tillhandahåller elproduktion, att de kommer kanske eftersätta produktionen för att priserna ska vara högre? Är det någonting man bör vara orolig över, eller är det ett problem? Om det är ett problem kan vi diskutera, men du har helt rätt i att för att det ska bli intressant att bygga ny elproduktion så behöver ju investerare se långsiktigt ganska höga priser för att kunna räkna hem sin investering. Och det är ju ett problem då i sammanhanget, att då måste ju politiker sitta och hålla fingrarna borta och låta priset vara högt så länge så att finansiärer faktiskt får för sig att bygga. Och om man då har situationen var i Sverige att finansiärerna vet att det är stor risk att om jag sätter igång och bygga så kommer jag förlora min investering på grund av politiskt ingripande, inte på grund av att marknaden har slagit fel eller så. Ja, det är klart det är avkylande.
Och jag har en fråga här från John Smith. Hur många SMR:er skulle vara tillräckligt att etablera för säkra energiförsörjningen i område 3 och 4? En pressurized tätort eller hur många småskaliga kärnreaktorer är det man skulle behöva bygga? Då får jag ge det tråkiga svaret. Det beror på hur stora de är. Därför att de kan vara allting från pyttesmå till ganska rejält stora. Men om vi nu tar den modell som är mest diskuterad i världen och den enda där vi har faktiskt en beställning på bordet om man har börjat på att bygga på tomten. Den är på 300 megawatt. Då ska det jämföras med att de gamla reaktorer vi har ligger på mellan 1000 och 1400. Så en 3-4 sådana SMR är ungefär lika mycket som en normal stor reaktor då, så att säga. Och om vi vill tillbaka till den situation vi hade innan den här kärnkraftsnedläggningskampanjen som började 2014, ja, då handlar det alltså om ett dussintal ungefär. Och vad är kostnaden ungefär för en sån här småskalig reaktor? Ja, det vet man inte, därför att tillverkaren har sagt ett indikativt pris. Och med det priset så blir det här dyrare än att bygga storskaliga verk. Men sen är ju förhoppningen att det här ska leda till en lavineffekt, att det beställs hundratals i världen och att vi kan få till en internationell standardisering så att du kan bygga exakt samma i Sverige och Polen och Tjeckien och USA och Kanada och överallt. Då skulle man kunna serietillverka och få ner byggkostnaderna med hjälp av serietillverkning. Så är det tanken. Men om det blir så, ja, det är ju en annan femma, det vet vi inte idag. Och vi vet inte hur mycket man kan få ner kostnaderna med hjälp av serietillverkning. Mattias Wennerhult frågar, om alla villahushåll i Sverige skulle bli självförsörjande på el, hur mycket skulle det betyda för det totala systemet? Då antar jag solenergi och kanske en liten vindsnurra på tomten. Ja, det skulle vara ett fruktansvärt dåligt system. Det skulle bli oerhört dyrt. Så det är praktiken ogörligt. Därför att de sätt du har att producera el som är lagom mycket för en villa, det enda som där du kan göra och faktiskt få el när du behöver den, det är att du bygger ditt eget dieselkraftverk. Så egentligen en lastbilsmotor som står ute i ditt garage och tuffar och går. Alla idéer med solceller och så vidare, det kräver ju enorma batteriparker eller andra lagringar som är förbjudande dyra. Så det enda sättet att få till ett system där alla gör sin egen el, det är ju att satsa på 100% fossilt. Det låter inte så mycket som den gröna vågen-tänken som kanske... Nej, och dessutom är det mycket dyrare än det system vi har idag. En fråga som kommit in är ju det här om kärnavfall. Att det finns ju de här MOX-reaktorerna som återanvänder kärnavfall på en viss del och slutförvaring. Hur stort är problemet med kärnavfall och slutförvaring i Sverige och med nya reaktorer? Det kommer man kunna återanvända kärnavfallet eller behöver vi leva med att det är, vi måste gräva ner det i hundratusentals år? Många frågor på en gång här faktiskt. Jag har ju till dem som säger att problemet med använt kärnbränsle är väl kanske något lite överdrivet. Vi har en robust, väl fungerande lösning för det. Det betyder inte att man inte kan göra saker bättre. Och jag själv har ju hållit på och forskat då kring metoder att göra det bättre på längre sikt. Det här att återanvända använt kärnbränsle i ny... Dels i dagens typ av reaktorer, det kan man göra men inte särskilt effektivt. Utan avfallet från 10 reaktorer kan köra en ny reaktor då, ungefär. Gott så, men det är ganska komplicerat och dyrt. I princip skulle man kunna återanvända allt kärnkraftsavfall från dagens reaktorer. Men med andra typer av reaktorer, och det forskas det på, men de ligger då några decennier bortåt i tiden. Och jag, som en avslutande fråga här från Anders Jakobsson, och det här är väl den frågan, vi har ju varit inne och rört på den egentligen lite, men när sänks priserna på el? Frågan utvecklar inte mer, säger han. Och ja, det är ju det här som är en brännhet fråga. Är det bara den här ganska bittra grejen att vi får dras med det här nu, med de här nedläggningarna och konsekvenserna av det, att vi kommer behöva vänta 3 mandatperioder innan vi ser en stabilitet igen, eller vad händer? Jag tror att de låga priser vi hade i intervallet 2015 fram till 2020 ungefär, vi kommer inte tillbaka till detta i min livstid. Därför att det skulle krävas så mycket statligt riktad byggnation. Jag tror inte att ett privat näringsliv kommer att bygga så mycket
mycket som krävs för att få ner priserna dit. De kommer inte att våga, för de är för rädda för politiken, utan det kommer att kräva politiska interventioner. Jag tror inte att politiken kommer att orka med att ta allt detta. Så jag tror att den tiden är nog förbi. Stort tack, John Blomgren, att du kom hit och svarade på tittarnas frågor.